Ulleråkers sjukhus anses vara Sveriges äldsta vårdinrättning. Det invigdes år 1302 på Fyristorg i Uppsala och fick då namnet Helgeandshuset. Då drevs det av kyrkan och gav vård åt stadens sjuka och fattiga eftersom man på den tiden inte gjorde större skillnad på sjukdom och fattigdom. När Uppsala brann 1702 förstördes Helgeandshuset, domkyrkan och slottet och ett nytt hospital byggdes intill domtrapphuset. Det blev efter en tid för trångt och hospitalet flyttades ut till norra Ulleråker. Ett tidigare kronobränneri fick 1811 bli platsen där Uppsala hospitals- och lasarettsinrättning förblev till idag. Hospitalet fick sedan 1861 karaktären av ett psykiatriskt sjukhus och året efter etablerades Sveriges första psykiatriska universitetsklinik. Både personal och patienter bodde innanför de stora murarna som byggts upp. I början av 1900-talet utökades sjukhuset till att bland annat innehålla en asyl med 800 vårdplatser för kroniskt psykiskt sjuka. År 1931 blev sjukhuset ett statligt sinnessjukhus för Uppsala och Stockholms län och fick då namnet Ulleråkers sjukhus. Antalet vårdplatser utökades till 1250. Sjukhuset var i stort sett självförsörjande och allas arbete behövdes för att hålla anstalten igång. Det fanns väv-, spinn- och sysalar, snickeri, bageri, borstbinderi och bokbinderi. Arbetet ansågs av sjukhusledningen främja hälsa och höll tankarna borta från den egna sjuka tankevärlden. Personer som ansågs samhällsomöjliga, hade egenheter i tal och uppträdande, var omoraliska eller omöjliga att påverka kunde tas in på sjukhuset. På den tiden trodde man sig knappast kunna bota patienten. Sjukhusvistelsen skulle enbart ha en lugnande inverkan. På 1970-talet hade sjukhuset utökats ytterligare och hade då 1400 vårdplatser. 1988 upphörde Ulleråkers sjukhus att vara en egen förvaltning och blev en del av Akademiska sjukhusets psykiatridivision. Uppsala hospital och asyl begärde att anlägga en egen begravningsplats i anslutning till sjukhuset i Ulleråker. Att ha en egen begravningsplats var en del av sjukhusets ansvar och därför invigdes den nya kyrkogården år 1909. Ulleråkers kyrkogård är förmodligen Uppsalas minst kända begravningsplats. Platsen är vacker och stilla inringad av skog och en stenmur i närheten av Ulleråkers sjukhus. På kyrkogården har omkring 1300 personer blivit gravsatta, mestadels patienter men även personal. Träkorsen som förr utmärkte avlidna patienters gravar är sedan länge borta och idag finns endast 12 gravstenar över döda patienter bevarade. Stenmuren som ramar in kyrkogården byggdes av personal och patienter
och stod klar 1932. Kyrkogården sköttes sedan av arbetslag bestående av patienter. Vid en patientbegravning närvarade oftast endast präst, personal och andra patienter. Den sista patienten gravsattes 1954, men i personalgravarna har det gravsatts senare, så sent som 2016. Gravarna belägna längs muren är personalgravar, vilket symboliskt kan betraktas som att personalen, även efter döden, vakar över sina patienter. Då fick vi närvaro. Är det någon som vet vad Ruts gravsten är? Kanske Rut själv kan säga. Kovar? Kovar? Vad betyder kovar? Jag har ingen aning. Se. När vi tittar. Var ska vi titta någonstans? Jag blir nervös. Ja, jag känner också det. Jag tänker om det är någon som visar. Vad är det vi ska se? Det är jättekonstigt för just precis här blev jag jättekall. Ja, det är jättekallt här. Det var inte kall där borta. Men nu är jag typ kall på mina armar. Ja. Jag är typ, hela mina armar typ ryser sönder. Är det någon här som kan visa oss vad Ruts grav är? Bevisa. Bevisa? Vad är det vi ska bevisa? De kanske ska bevisa att de är Okej. här. Ja, kan ni visa vad Ruts grav är? Kan vi röra i löven? Svar. Svar. Ja, vi försöker hitta var Ruts grav är någonstans. Tiden. Jag förstår inte riktigt. Nej, inte jag. Här? Nej. Jo, Nej men herregud. här är ju Rut. Kullar. Här är ju Men Rut. herregud. Vi var ju bredvid. Ja, jag har videon här på min telefon. Vi kan kolla sen. Kullar säger den. Ja, det är så små kullar. Ja, Alla är så små kullar. pilen. Vilken pil? Är det en pil här? Alltså trädet. Är inte det en pil? Vi får kolla. Blixt. Vill du att vi ska använda blixt? Det tror jag inte Lukas kan. Nej. Då får jag sluta filma så jag tar ett kort, men det går inte. Men han kanske menar att han ska stå där. Ska jag ta foto här? Jag försöker. Jag har tagit några bilder. Är det bara jag eller börjar det lukta cigarettrök? Ja, visst gör det. Det är någon här som röker. Någon annan som inte är här. Det luktar ciggrök typ. Alltså när du gjorde sådär, då lät det som att ljudet kom ifrån din telefon. Som att du spelade upp en film där du sniffade. Tycker du? Ja, jag stod så här och så hörde jag och det lät som att det kom från din telefon. Det luktade lite så här ciggrök precis. Och nu försvann det. Ja. Nu är det borta.
Nu vet inte vad vi pratar med. Samma sak som jag är jättekall just precis här. Jag känner det i fötterna. Ja, fötterna, Rätt upp genom allting. skorna. Men här hittade vi henne. Här är Ruts grav. Vill ni att vi är här med er? Är det Rut som är här med oss? Eller vem är det som är här i närheten? Alltså det har varit verkligen jättekallt. Ja, visst är det. Svaren? Jag ser inte. Blir 93%. Ja, det var den stark. Blir vad då? Vem är det som är här med oss? Är det Rut? Kan du säga ditt namn eller vad du jobbade med? Ambulansman. Ambulansman? Oj! Var det spännande? Såg du hemska saker? Jag frågade vad jobbade du med? Ja, ambulansman. Jobbade du på asylen eller hospitalet? Kan du säga vilket år du föddes? Då kan man lista ut. Slaktar. Oj. Slaktar. Har vi flera människor här vi pratar med? Är det både ambulansman och slaktare? Kan ni säga vilket år ni föddes? Nitt- 1933 eller 1833? Han kanske dog 33. Som kände. Som kände? Som kände vem? Som kände dig? Är det någon grav vi har sett? Fönster. Är det någon vi har sett som född 33? Nej, som dog? Nej, född. Född frågade jag, men jag tänker den kan ju svara. Att han var död också. Här inte. ...69, 48. Jag har ju en ensam. Ja, just jag har en det. där. Medicinera. Ja, Ja, när man jobbar med ambulans då måste man medicinera ibland. om man är sjuk på olika sätt kan man behöva medicin. Man behöver inte bara något sjuk i kroppen. 98, 44. Man kan vara sjuk i själen också. Har du skrivit en biografi? Eftersom det. Biografi. ...79 till 36. Det var ju ingen där borta som var 33 tror jag. Nej, jag funderar på, kan det vara någon av... För det här är ju patienterna. Är det någon av de gravstenarna som kan ha varit 33 eftersom de jobbade som ambulansförare eller ambulansman? Ja, Det kanske inte är en patient utan det kan ju vara... men vi går yttervägen. Men här har vi ju någon också ju. Vad står det? 81 till 35. Nej, då får vi kolla här då. Jag funderar också på om det var någon som var 33 när de dog. Kan ju vara 33 år. Det var någon som var sjuk och bodde här som dog när han var 33. Det står ju inte heller vad de jobbar med. Och nej, det är inga datum. Nej. Nej, då är det inte så lätt. Men vi har en till, eller vi har några till. Är den ena ju portvakten? Ja just ja, och portvakten kan ju inte... Men där står heller inga
Nej, det gör ju inte det när det är familjegrav för det mesta. Alltså, för här gick jag. Ja, Och det här är inga gravar som är märkta. nej. Men så fort jag gick över dit Så blir det kallt. så blev det kallt. Här har vi ju också familjegrav, men det står ingenting. Nej, och där står heller ingenting. Är det någon här uppe som vill prata med oss innan vi går vidare? 22 25 03 16 83 38 84 62 13 00 14 09. Men då är det någon som kan vara, men är det någon vi har sett som inte har levt så länge? Jag vet, nej jag tror inte det. De flesta har ju varit typ i 40-årsåldern. Hej allihopa! Nu står vi här på Ulleråkers kyrkogård. Klockan är 23:34 lördag den 9 november. Vi tänkte att vi skulle göra vår utredning här i natt. Några timmar, vi får se. Och vi ska börja med att göra ett EMF-svep för att se om vi hittar några speciella stråk som vi ska ha i åtanke när vi börjar gå omkring här. Så vi börjar med det. Hej allihopa! Hej hej! Jag heter Ida. Jag heter Lukas. Vi tänkte se om vi kunde prata med er idag. Ja, nu håller vi på med ett EMF-svep. LaxTons app. Lite rör den på sig. Närmare. Men inte upp mot det röda ännu. Nej. Lite händer det där. Vi går väl vidare då. Oh, det var en stubbe. Okej. Ja, ytterligare av gravarna. Och vi vill inte trampa på någon av gravarna. Men man kan ju gå närmare. Det här är ju stora familjegravar. Nu går Lukas borta. Nej. Ingenting än så länge. Nej. Då går vi vidare. Som sagt, här längs muren som de har byggt är de som arbetade på hospitalet och asylen. Och sen här inne på gräsmattan i kyrkogården så är det då de som bodde på asylen. Eller Det syns inte så jättebra på våran kamera som vi som sagt inte har night vision än. Men har vi en till gravstenen. Och det här är ju då också antingen en familjegrav eller någon som har arbetat. Nej, det är inte den här som är portvakt. Nej. Och som vi ser så håller den sig fortfarande runt 40 på det gröna. Det man vill är att den ska upp på, jag har någonting bakom mig fast det är min tröja, upp på den röda. Då har man, Vi kan visa här om jag plockar fram min telefon. om det händer någonting. Är det för att jag har skalet på? Kan det vara så? Ja, det ökas lite men det är inte... Vänta, vi kan se om vi kan ta av skalet. För ibland kan det vara att sådana här skal leder elektricitet. Alltså, nu har jag tagit av skalet och nu känns det som att den flippar lite kanske. Ja, Eller är det för så att har jag är vi min närmare? mobil. Det känns inte som att den funkar rätt när du inte har skalet på. Fast det är nu ju känns konstigt. Det som att den verkligen hittar. Vi provar utan Lukas skal. För det är en magnet i hans skal så den kan påverka. Ja, vi provar utan att se, för tänk om den kommer upp all på det röda helt högst upp, då lär det ju vara någonting här ändå. Eftersom den just nu håller sig runt en 120-125. Ja. Här precis där jag står så är det mellan, nu sjunker den till 117-120, men den var precis uppe i 145. Så vi kan gå fram lite där. Den var nästan uppe mot det röda precis just här. Ja, vi får återkomma hit och se. Som sagt. Här kommer vi fram till en personalgrav till. En till familjegrav.
Här reagerar den heller inte på någon någonting. slags fotspår eller det har sjunkit. Jag funderar på, vill vi fortsätta runt ett helt varv eller vill vi gå in till gravarna här i mitten? Och kolla Så jag blir läget? typ nervös när jag lyser med min lampa. Ja, jag med. Har jag det en grav redan här? Ja, Vem är det som vi har här då? är det inte här Sakelius? Just ja. Ingenting. Jo, den går upp mot 146, 147. Du tror inte att det är själva stenen då? Nu är den nere på 51. Vad hände där? Va? Helt plötsligt var den uppe i 50, 49. Frågan är om det är något bugg i appen eller om den... Men då föreslår jag att vi går bort till hörnet här igen då, där den... spikade Ja. så mycket. Det är nästan frågan om vi ska ta upp din Ghost Radio så den kan kalibrera. Ja, just det. Nej, den är fortfarande på 51, 50. Som ni ser. Fortfarande nere. Vilket var väldigt konstigt för den hoppade från 145 till 50 på bara någon sekund. Ja. Jag tänkte jag skulle visa den här appen. Mm. Nu ska vi använda en app som heter Ghost Radio. Så då måste man slå på den. Ska vi se. Ser den ut så här. Så måste man ha igång den för den måste kalibrera sig. Så kan man ju välja vad man vill ha. Så kommer det komma lite ord här som vi eventuellt får kontakt med. Det finns också en liten, jag vet inte om det syns, en liten EMF-mätare här i också. Ja. Så den måste kalibrera nu och då är frågan när vi ska försöka röra oss åt andra hållet. Oj, jävlar. Bort mot det stora korset Ja, och gravarna som vi hittade där borta. ja. Innan vi börjar med de som bodde på asylen. Hur mycket har den kalibrerat? Vet inte. För frågan är, det känns som att det händer sådär jättemycket just med IMF-svepet just nu. 46% 46%. för alldeles nyss. Min ligger också på runt 50. Ja. Och frågan är om man ska köra ett svep till. Och då frågan om man ska gå upp dit eller om man ska gå till korset. Vi har ju gravar där borta också. Ja. Ja, ska vi gå upp till dem först då? Det kan vi väl göra. Förra gången vi var här så visste vi inte ens att det här fanns. Nej, Så vi utan det såg vi efteråt. missade det totalt. Tyvärr. Så man ska gå in hit och så är det 3 gravar här. Också personalgravar. Man har lagt en krans. Det står också en gravlykta här. Det är här vi har en som är begravd 2016. Millan. Här reagerade inte heller med EMF-svepet. Nej. Vilken fin. Ja, visst var det? Se, vi kan få med en jättefin. liten krans där borta också. Det här var ju apotekaren tror jag och hans fru. Sjuksköterska. Det stämmer. Och här har vi också personalgrav. Vi ser den här. Händer någonting här? Nej, ingenting. Jättefint att någon
fint att någon lägger kransar. Nu då? Är inte det hitåt då? Jag vet inte, det är nog vilket som. Du kan gå här också. Jag tror att det blir närmare här. Ja, du måste gå bort hela vägen bort runt så. Det är samma sak här. Jaha. Vägen går ju här. Det jobbiga var att den kommer börja snacka snart den där. Och då är vi inte beredda på det. Nej, jag vet. Jag tyckte att jag hörde röster också. Så det blir... jag tycker inte om att ha mörkt bakom mig heller. Tycker du att jag hörde röster någonstans? Jag vet inte. Jag tycker inte om att ha mörkt bakom mig. Fy fan, jag måste... Det springer vi lite. Nu måste jag få panik. Ta det lugnt lite. Det var nog inget. Vad var det du tyckte att du hörde då? Nej, men... Filmar du fortfarande? Ja, så här var det. Jag är jättemörkrädd. Det är första gången vi gör något sånt här. Och vi skulle gå tillbaka ifrån gravarna där borta. Och jag blir jättenojig när det är något mörkt bakom mig. Ja, för att jag får för mig att någon kan komma och springa och ta mig på ryggen eller någonting. Ja, samma för mig. Så jag fick lite panik. Men så... Och jag tycker inte heller om mörker. Men ja. Men jag vet inte. Jag hörde bara någon mummel. Alltså det är vägar här. Det är en stor väg precis här borta. Om de kan se det på kameran när du kör bilar här. Det är Dag Hammarskjölds väg i Uppsala. Jättestor väg som går rätt igenom stan. Sen precis här. Sen så är det ju en parkering här bakom oss. Som det kan också låta ifrån. Och ja, folk kan ju promenera lite varstans. Nu har vi en närvaro. Har du inte bara kalibrerat färdigt då? Jag vet inte. Vi kollar. Kan du ta den? Det är 100% och vi har det är 3 duttar. 3 duttar, då har vi stark närvaro. Ja. Förlåt. Vi ber om ursäkt om vi stör. Vi är bara här för att prata med er. Vi vill inget illa. Det är inte att vi vill någonting mot det. Vi är bara intresserade. Vill ni att vi är kvar? Vi vill som sagt inget illa. Vi vill bara prata. Kan ni säga ert namn? Eller vad ni jobbar med? Är det någon vi pratade med förut när vi var här? Vattnet? Vattnet. Jobbar du vid vattnet? Oj vad det blåser. Nu ska på lampan så man ser något. Ja. Jag får ljusare på skärmen. Jag vet inte om vi ska stå här eller om vi ska... Jag vet inte om man ska börja våga gå in igen kanske. Jag tänker i alla fall att vi ställer oss där vid... Är det fortfarande närvaro då? Ja. Vem är det vi har med oss? Är det ambulansmannen vi pratade med förut? Ja. Ja. Vi är skiträdda. Så var snälla med oss. Men gud. Va? Precis här där jag gick. Först blir jag jättevarm. Och sen blir jag jättekall. Det är precis som att, jag vet inte om du känner här. Är det inte varmt här? Precis här. Nej. Men precis när jag gick här så var det precis som att jag gick in i någonting jättevarmt. Är det du som är här vid oss? Ja, vilken dag. Vilken dag, ja. Det är lite blåsigt. Lite snö, har ni sett det? Det snöar. Krig. Vi har pratat med den här personen förut. Ja, är det du som jobbade på det här fartyget? Vattenkrig, fartyg. Ja. Är det du som jobbade på fartyg? Vi pratade ju med någon här för länge sedan som jobbade på ett fartyg. Är det du som vi pratar med?
för jag förstår inte. Förra gången vi var här med Kim, Ja. tidlös, så var det precis här Ja. när vi sa okej, då går vi, och då började de prata. Det var precis här. Det är precis som att här är någon slags Smärt. Ja, smärt kan man vara. Det är precis som att det är som något, vet du vad jag tänker på? Det är jättelångt bort dit, det är jättelångt bort dit, det är jättelångt bort dit och det är jättelångt bort dit. Här är det som en korsning. Ja, jag vet. Som typ någon samlings för energin, Ja. tänker jag. För det är alltid här vi får kontakt. Jag undrar om den försökte ge någon av oss en komplimang. Men kanske. Är det Lukas som är smärt? Ja, är det då sannoliken inte. Ponera. Ska vi ponera? Ja, då ponerar jag att det var Lukas som du tycker är smärt. Vet du vad ponera betyder? Nej. Det är så här, man ponerar att, alltså så här, tänk dig att. Ah, Det är ett finare ord. jag förstår. Äldre ord. Vill att vi ska gå bort mot korset? Eller ska vi gå ner mot personalgravarna där borta? Nu försvann närvaron. Försvann närvaron. Men vad vi gör då? Då provar vi gå tillbaka hit. Där vi var precis från början. Och se om vi får tillbaka närvaron. Är det någon här som vill komma och prata med oss? Vi provar att gå mot korset och se om vi kan få någon närvaro här borta. Stänger jag av recording-grejen så länge. Så kan jag köra lite... Jag vet inte om jag ska filma för med min också kanske. Ja, För då får jag ju lite av... nu har vi Nu är närvaro. En plupp. Vem är det vi talar med? Jag låter som Weiron i ottan. Vem är det vi tjötar med? Flickorna. Flickorna. Vilka flickor då? Är det flickorna där uppe? Är det Millan och hennes kompis? Nej. Nej. Vem är det vi pratar med då? Kan du säga ditt namn? Typ rysningar. Vi har fortfarande inte fått något namn ännu. Nej, jag tror vi aldrig har fått något namn. Flaskor. Är det någon som har kastat flaskor här? Jag vet att ungdomarna brukar vara här och dricka energidryck. Lämna sina mellan. Mellan? De la i, när vi var här Ja, förut, de så hade låg lagt där borta, ja. låg det energidrycksburkar mellan grenarna i ett av träden i mitten här. Just ja. Vi fortsätter bort mot korset. Försvann tyvärr närvaron. Jaha, Alltså när vi får sådär raka svar så... jag vet. Så bara nej. Ni har ju märkt att vi är lite rädda, så även om ni kanske blir jätteglada och vill hälsa på oss, så försök att inte rusa på oss, eller vi får ju såklart gärna komma och prata och kanske röra vid oss, men vi ber att ni är snälla. Jag funderar på om jag ska ta och köra lite, prova först lite i EMF och se om det är någonting här. Här har vi då som sagt, man kan lysa mot det, jag ser inte ens om vi ser det på kameran. Om du lyser mot det och jag lyser mot det. Man ser inte riktigt, men här är i alla fall det stora korset. Ja. Jag tycker att det känns som att det är någonting bakom mig igen. Nej. Den här registrerar ingenting. Nej. Kanske till och med kan Den här försöka stackars ficklampan är ju som en droppe Ja, i havet, känner komma jag. lite närmare. Nej, ingenting. Vi kanske ska säga också, det har alltså stått ett annat kors här, ett tunnare, som vi vet inte riktigt om det vandaliserades och vältes eller om det helt enkelt vältes av sig själv. Men nu står det ett jättegrovt kors här. Så tänker jag mig om vi ska börja gå mot personal, eller inte personalgravarna. Patientgravarna, nu har vi närvaro. Ja, då stannar vi. Samma ställe igen. Är det någon här som vill prata med oss just precis vid den här platsen? Är det någon här som vill prata med oss? Är det du som pratade med oss om flickorna? Som är här igen.
Jag är... Jag vet inte om du menar flickorna som... Vill du prata om det förflutna? Vi vill gärna prata om det. Vi vill prata med er som bodde på sjukhuset eller som jobbade på sjukhuset. Vi vill veta ifrån er hur det var. Är det någon som kan berätta? Hade ni översvämning? Menar du att ån svämmade över eller att huset svämmade över? Jag tänker att ån var ju en del på ett ställe Ja. av sjukhuset. Så var det där som det kanske svämmade över. På våren kanske, vårfloden. Har vi fortfarande kontakt? Ja. Kan du säga ditt namn? Jag är kall. Ja, Är du kall? jag förstår Ja. det. Det är kallt. Det är väldigt kallt. Det är ju snart vinter. Jag blir nästan lite ledsen. Man brukar Ja. säga att jag är kall när man håller på att dö. Ja. Du förstår att det är kallt. Kan du kanske säga vart du är någonstans så kanske vi kan gå och prata med dig så kanske du glömmer att du är kall. Vattnet. Igen. Har du drunknat? Det finns inget vatten här, eller menar de borta vid vattenkranen? Kvarn? Kvarn. Det finns ju en vattengrej där borta. Var det dig som vi pratade med där borta kanske? Där. Vatten och kvarn, har det funnits en vattendriven kvarn här? Jag tänker om det är någon, dog du i en olycka? Dokumentet. Finns det dokumenterat? Kan du kanske säga till oss? Gud vad jag blir kall just precis nu. Det saknas. Saknas. Alltså det finns inget dokument över att du drunknade, eller vad menar du? Försvann det? Jag tänker att det är ju inte så konstigt om det är kallt, om den ramlade i vattnet. Nej. Vattnet blir ju jättekallt. Jag läste någon artikel då när jag höll på och skrev vårt intro. Och det är liksom 4 indelningar här på kyrkogården. Och som jag har förstått det så ligger inte patienter begravda på alla 4. Utan jag vet inte om det var 2 eller 3 som faktiskt användes. Så, Jaha. men det är bara i 2 av dem som det ligger gravstenar fortfarande. Vad säger de? Dokumentationen, så jag tror att det är samma person vi pratar med. Vill Anders kanske prata med oss? Eller någon av er andra? Nu står vi alltså i en av de här 4 rutorna där alla utom en patientgrav finns kvar. Så vi tänkte att vi ska gå och försöka se om vi kan få kontakt med någon av dem. Ska vi gå bort till Rut då? Ja, vi har ju dem här. Kvarn. Nu säger den kvarn igen. Kvarn. Vad är det med kvarnen? Är det någon som skadades där? Jobbade du där? Var är kvarnen? Är det en kvarn här? Har ni jobbat vid en kvarn? Bestrida. Vad vill du bestrida? Det finns ju en grav här framme. Ja. Och sen har vi ju en bakom oss där. Och sen har vi ju ett par stycken här också. Där, jag har vi en. Ska vi gå bort hit också? Oj, jösses. Det är en massa löv också. Här är någon som har en liten buske hos sig. Karl Johan Wiberg. Wiberg. Karl Johan. Hej, Karl Johan. Hej, vill du prata med oss? Hej, Karl Johan. Hej, vill du prata med oss?
Jag vet inte, du kanske inte har hört. Vi heter Ida och Lukas. Ida och Lukas, ja. Vi är som sagt här för att bara prata. Ja, är det du, Carl-Johan? Gråt? Ska vi gråta? Ja, eller är du ledsen? Har någon stått här och gråtit för dig? Eller har du gråtit mycket? Färjan. Nu är vi där igen. Ja, vi är vid vattnet och vi är vid skeppet och färjan. Vilken färja då? Hög. Ja, den var hög. Var det ett stort fartyg? Vad heter du? Är det Carl-Johan vi pratar med? Jag tror det är för liten text för att den där ska se. Eller är det någon annan vi pratar med som är begraven här? Fortfarande närvaro. Ja. 49. 48. 48 dog du. Har vi någon annan? Är den här bakom här då kanske? Ja, det har min redan gjort. Nej, det var ju Anders. Var du 49 när du dog eller dog du 49? Jag ber om ursäkt till de som tittar att jag snorar lite, men det blir så när jag blir kall. Vad menar du med 49? Kulle? Det fick vi sist vi var här också. Ja, det är små kullar där alla gravstenarna är. Men det är ju kullar där det inte är också, så jag undrar om det liksom är där folk ligger. Här har vi en till grav. Med dig. Vill du följa med? Eller vill du att vi ska stanna med dig? Vill du att vi är här med dig? Du kan följa med oss, det är inte långt. Vill du följa med oss bort hit till den andra gravstenen? Eller ska vi stanna med dig? Det är inte så mycket. Vi fortsätter bort hit och se vad som händer. Här har vi en gravsten. Nej, här är... Hämta. Ja, här är Sakelius. Det var inte den där borta. Björkå. 53. Vad fick vi? 49 var det vi fick. Vi fick fortfarande 33 förra gången. Hämta. Med mig hämta. Skulle någon hämta dig? Nu blir det varmt här igen. Precis i min hand är det jättevarmt. Ja. Men vet du vad det är? Ateist. Vet du vad det är? Ja. Det är min kameralampa. Jaha. Vi stänger av den. Den blir ju varm. Nej, men är det därför jag tycker det känns här? Ateist, sa den. Och sen är det nog min telefon också. Jag känner det här mellan dina fingrar. Var du ateist eller menar du att vi är ateister? Fortfarande kontakt. Kan du säga när du begravdes här då? Nu är det flaskorna igen. Vilka flaskor? Är det några flaskor här som ni vill att vi ska ta bort? Ja, det är ju säkert där i mitten och dit vågar inte jag gå. Är det några flaskor här på kyrkogården? Jag vet inte om vi ska backa på någon. Nej, där har vi den. Järn.
Det är en järngrind här. Inte kyrkogården, är det den du menar? Det finns en grind. Vad var det där? Var det där du? Nej, jag gjorde ingenting. Jag stod bara här. Jag gjorde inte någonting. Det knäpper i trädet. Det är trädet det knäpper. Men hörde du det där? Ding! Ja, det var det. Jag tror det var du. Men jag vet inte, kan det vara att det droppar på min jacka? Nu står vi här i hörnet av kyrkogården, vid muren. Vi har personalgravar runt oss, patientgravarna är bakom oss. Och vi tänkte ta diktafonen på min telefon och så ska vi köra det som kallas för EVP, Electronic Voice Phenomena, eller elektroniskt röstfenomen. Man brukar säga att när man spelar in på en diktafon eller på mobilen att den kan fånga upp frekvenser som inte vi hör. Så vi tänkte köra en sån session som det kallas, där man ställer några frågor och så är man tyst 10-15 sekunder och så får vi se sen om vi har fångat någonting. Så vi tänkte köra det nu. Är det någon här som vill prata med oss? Kan du säga ditt namn i så fall? Är det kanske någon av flickorna där borta? Eller personen som pratade om fartyg och vatten? Vill du ställa någon fråga? Jag tänker, eller du som pratar om pilarna, om pilen. Kan du säga ditt namn? Är det någon här som vill prata med oss? Kan du säga ditt namn i så fall? Är det kanske någon av flickorna där borta? Eller personen som pratade om fartyg och vatten? Vill du ställa någon fråga? Jag tänker, eller du som pratar om pilarna, om pilen. Kan du säga ditt namn? Nej, ingenting på den. Spara. Är det någon här som kan säga sitt namn eller säga något av våra namn tillbaka till oss? Bilbromsar. Kanske ambulansmannen som vi pratade med förut. Vill du komma och säga hej? Nu
Nu går vi lite. Jag ska ställa mig här på gräsmattan. Se om jag kan få kontakt då. Står vi stilla? Mm. Är det någon som kan säga sitt namn till oss? Eller när ni är födda kanske? Så jag tyckte jag hörde en kvinna alldeles nyss. Men jag vet inte om det kommer på inspelningen. Vad tyckte du att, alltså som sa någonting? Nej, men jag hörde så här. Eller någonting. Jag tyckte också något sånt och jag tyckte att det kom typ här någonstans ifrån. Jag hörde det här framför mig. Ja. Någonstans. Är det någon här nära oss som vill komma hit och säga sitt namn? Är det någon här som kan säga sitt namn eller säga något av våra namn tillbaka till oss? Bilbromsar. Kanske ambulansmannen som vi pratade med förut. Vill du komma och säga hej? Nu går vi lite. Jag ska ställa mig här på gräsmattan. Se om jag kan få kontakt då. Står vi stilla? Är det någon som kan säga sitt namn till oss? Eller när ni är födda kanske? Så jag tyckte jag hörde en kvinna alldeles nyss. Men jag vet inte om det kommer på. Så jag tyckte jag hörde en kvinna alldeles nyss. Men jag vet inte om jag hör någonting. Jag hör något så här. Är det någon som kan säga sitt namn till oss? Eller när ni är födda kanske? Men det kan vara någon av oss. Vi kan kolla på mobilen, kan fånga upp det på videon också. Ja. Eller någonting. Jag tyckte också något sånt och jag tyckte att det kom typ här. Nu stänger jag av den Jag här. hörde det här framför mig För någonstans. jag tycker att det blir bättre ljus. Okej. Nära oss. Ska jag ha min på eller? Vill komma hit och säga sitt namn. Är det igång eller vad händer? Ska vi gå upp till damerna här och prata då? Jag tänker vi kan väl ställa oss i mitten av de här Det är tre. där vi har hört det där om pilarna och det. Du som pratade om pilarna, kan du prata med oss igen? Kan Rut, Elisabeth eller Gerda prata med oss? Kan någon säga sitt namn till oss? Vem var det som pratade om flaskorna? Vad menar du med det? Är det några flaskor som ligger här? Vi behöver inte lyssna igen just nu. Jag tänkte jag skulle göra en grej. Om ni ser den här fyrkantiga saken jag håller i min hand. Då trycker jag på den. Då rör sig ett streck där. Kan ni komma fram och prata till det strecket? Eller rör vid den? Vandrar i vinden eller Ja, något jag annat. tror det tyvärr. Prata här i den här lysande rutan. Det är inte farligt. Precis här. Den är inte farlig. Nu hörde jag också så här. Gjorde du? Precis här. Hörde jag det igen? Frågan är om vi skulle försöka röra oss där mot utgången då. Ja, jag tänker det. Också för att det känns som att vi kanske ska... Ja, det känns som att det händer så jättemycket just nu. Nej, och sen blir det faktiskt lite kallt och det blåser, vilket sabbar ljudet. Ja. Nej, och sen blir det faktiskt lite kallt och det blåser, vilket sabbar ljudet. Nej, och sen blir det faktiskt lite kallt och det blåser, vilket sabbar
ljudet. Nej, och sen blir det faktiskt lite kallt och det blåser vilket sabbar ljudet. Så vi börjar röra oss mot det här korset. Vad säger man? Korsningen här borta. För där har vi har varit här 3 gånger nu. Och alla 3 gånger så har vi fått kontakt just precis där. Ja, och det brukar oftast komma också när vi säger att vi ska gå. Ja. Ibland vill de att vi ska stanna kvar. Har vi fått en gång. Ja. Vi ställer oss här som sagt. Då ska vi se om vi kan få något namn eller någonting. Det skulle vara jätteroligt att få något namn. Ja. Nu står vi här och vi planerar snart att börja gå. Vill du säga någonting till oss innan vi går? Gå Lukas lite i gruset. Vill ni att vi ska stanna? Om ni vill att vi ska stanna så måste ni säga det. Nu står vi här och vi planerar snart att börja gå. Vill du säga någonting till oss innan vi går? Lukas lite i grusväg. Vill ni att vi ska stanna? Om ni vill att vi ska stanna så måste ni säga det. Inget. Men det är svårt att höra. Ja, vi ska snart gå nu. Så om det är någon som vill komma fram och säga sitt namn till oss innan vi går så får ni jättegärna göra det. Eller om ni inte vill att vi ska gå så får ni också säga det så att vi vet. Det var ju någon här som sa stör inte till oss. Är det Rut kanske som vill komma och säga någonting till oss? Eller är det någon i personalen?